äktenskapsdagen. Den enes nöd är den andres, ni vet. Så vem bär skulden till det? Det är virbana gott, det grisar på parad. Vi som tycker allt ska vara på entreprenad. För oss är det viktigare att få själva välja. Då får staten vård och apoteken utförsälja. Att betala skatt är bara pengar upp i räck. Som vi vill behålla för att renovera kök. Eller resa någon gång ibland i månaden till fjärran land. Och röja någon att städa upp vårt stök. Tänk på fina viner, tänk på aperitif. Dyra små praliner, tänk på Wagyu beef. Tänk på alla lyxkrogar vi har här i vår stad. Fulla av urbana gott i grisar på parad. Det sägs att klyftorna ökar, men det är Jante som spökar. På mitt Instagram inga klyftor jag ser. Nej. Det enda jag ser det är fler. Lyckliga urbana nottegrisar på parad. Kanske klyftan ökat lite mellan land och stad. För ju mera tryffelsvamp som vi har fått i truten, desto längre har det blivit i Norrland till akuten. Det ska inte hindra mig från ha en fin fasad. Jag tycker faktiskt jag förtjänar att vara glad. Jag är god och älskar mångkultur så länge som det går ännu. Nu runt innerstan, Djursholm och Saltsjöbad. Tänk på vår semester, tänk på skärgårdsö. Tänk om någon smittar, tänk om folk kan dö. Tänk om våra vackra landsbygd inför en blockad. Av alla oss urbana gottegrisar på parad. Här ser ni urbana gottegrisar på parad. Ja, det är en samhällsgrupp man helst ska hålla glad. Annars stormas Rosenbad utav en köpstarka brigad. Som är urbana gottegrisar på parad.